però da non beccare o bere. God morgon, Fredrik här. Det är måndag morgon. Fantastiskt vackert ute i den här dimman som jag vet inte om det syns. Men det är dimma och rosa himmel en måndag morgon som denna. Tycker lite synd om Viking Line, allt skit som har varit sista halvåret. Liksom med corona och stängda gränser. Och så äntligen öppnar gränsbevakningen gränserna på lördag natten där, och så kommer det en skördefest och full fart på Åland, och äntligen börjar man känna att det är lite som det ska vara. Och så går Amorella på grund. Det har varit en tråkigt dygn för Viking Line det. Men nu är det bara att kämpa på vidare. Jag måste bara filma det här. Det här är helt galet vackert. Jag vet inte om det syns. Jomala kyrka i dimma och rosa himmel. Nästan så vi måste ta en sväng via dit innan vi åker på jobb. Fantastiskt om du tittar ut genom fönstret. Nu, jobb hela dagen. Budget för hela slanten. Det kommer att se ut ungefär så här. Klockan är 17:45. Måste försöka hinna till byggis innan de stänger. Jag ska hämta lite bastugrejer tänkte jag. Försöka få en halvtimme gjort under dagen i alla fall. Så en för lång dag i allmänhetens tjänst får man säga. Vi avrundar den här dagen på det här sättet. Så, jag hann. Nu är klockan exakt 6. Jag lovar frun min idag att jag ska vara hemma till klockan 17 för vi ska käka middag. Klarade nästan med en timmes marginal. Så en lång dag i allmänhetens tjänst. Vi har hållit på med budget. Jag kan väl säga att idag har vi dryftat OMHM, OHS, socialvårdsavdelningen. Imorgon blir det en hel del infrastruktur och utbildning. Bara så att vi har lite koll på vad vi gör i landskapsregeringen den här dagen i historien. Som då borde alltså vara den 21, va? Imorgon är det 22. Då ska du inte missa Agile Islands klockan 10.00. Så kommer jag faktiskt hålla ett litet inledningsanförande. Och sen är det tre parallella spår där man kan lära sig oerhört mycket om det agila sättet att tänka, leda, vara och utveckla. Så jag gissar att det går att köpa biljetter online. Är eventet, tyvärr. Nästa år hoppas jag att vi kan ses i verkligheten igen. 29 euro kostar det att gå in på Ålands näringslivs hemsida, så går det säkert att lösa. Men med detta så blir det nu en kort, snabb middagspaus hemma Ulspusen, ut i bastubygget och tänka på någonting annat den här dagen än politik. Så vi hörs. Tack och hej.